stuff. Han är för dum i huvudet för att... Ja, exakt vad som är. Jag kan inte skitbra i mina warm-ups, sen när Martin börjar bara, nej. Ska du dö. Ohoho! Nu vet jag inte hur jag träffade. En flopp i kropp. Ja, det låg en pistol på Mike som höll på skjuten. Oh my god, en runda! Ohoho! Vi tog ner den första rundan! Sucken! Dick alltså! Surprise! What? Okej. Okay. Ohoho! Jag skjuter in i väggen! What? Åh, den ska spela in! Åh, det var inte vi! Vadå för spawn? Ah, jag håller på hjärtat, tack! Nej! Jag noskar på dig! What? What? Jaha! Vad var det där då? Vad fin. Akta, han kommer. Crackstack. Nej, hjälp, du får stört. Nej, jag har pengar. Men, alltså. Du syker. Nej. Du är inte sådär med mig. Men du ska vara spektakt. Men, säg inte exakt samma sak som jag säger. Det är läskigt. Du är läskig. Du är skinkmacka. Med gurka! Vad är det gluten och snus? Va? Va? Nej. Åh, ska det lagga nu igen? Jag tyckte du såg Kevin. Du bara... Fick jag två stycken? Ja. Det är min, han köpte nöcken i mitt ansikte. Åh nej, ska det bli så? Ja, men vaff. Du kan inte kniva mig. Nej, det är mycket igen, mycket nytt, mycket bra. Okej. Om vi ser varandra, men då måste vi knivfight. Ja, om vi vet att det är varandra. Ja, om vi säger, där är du. Alltså. Där är du! Fast det är en annan till framför, så jag vågar inte. Okej, nu kniv, Emil! Nej! Päron! Ge mig en kniv annars. Nej, Glock. Battlescard, shit, det är inte värt någonting, shit. Ooh, nice. Dual Berettas Double Dragons. Saken, Dueling Dragons heter, jag kan inte prata. Factory New. Jag får säga, vad? Nej, såklart inte. Vad är de värda? De är inte värda så mycket. Ja, men shit, de är inte värda någonting. Clutch or kick. Men nu springer han ju. Ja, vad heter han, Globus? Yes! Ja! Gud! Va? Var tog min AWP vägen? Stop fucking my ass! Ja, den är det. Men eller faktiskt, man skulle kunna göra sån här. Man skulle... Jag kör ju allting nu.
bröderna gröd med sitt konst. Vad? Vad jag fick han? Jag fick två stycken genom röken. Ja, det där var rökt. Bullshit! Stop using hex, you fucking asshole. Every day I smoke my kush, my friend. Just small dick, my friend. I have a very, very, very tiny dick too. I just thought you should know. Okay, it's not what. Oh, that was a very, very good bad boy play. I would like to teach to let you teach me how to do that. That was a very, very good job. What the fuck you say to me? I come here and all you do is disrespect me. By speaking the Russian. The Russian. I do not understand what it is. Repeat Kobzon, please. Repeat Kobzon. Тоже смотрел эту хуйню, да? Oh, you are also a pussy destroyer, as am I, my friend. We can maybe destroy the pussy together, my friend. Repeat Kobzon. Cause I already was. Oh no! I died. Allah Akbar. This is tech support. How can I help you with your IT today? Rakesh, is that you, my friend? Yes, this is me. Hello again, my friend. It is good to meet you today. Hello, my friend. How are you? I am very good today. How about yourself? Well, I think my AWP is red. Jag har inget skin på min AWP, så det ser inte den ut. Grej. Ödla. Va? Jag fick någon! Inte bara att basen ser bra ut, det är jävligt bra dessutom. Där fick jag en turkill för en gångs skull. Aj, vad var det där då? Oh shit, double monkey. En double. What? Ja. Hur? Och flera som sköt samtidigt med skitskumt ljud. Makes sense. Men... Vad klinkar jag? Alltså... That's a queen queen! Tusan vilket spams! Office, office, office! Office, fuck you! Office, yes. A stick master. I'm very good at headshot. I am very good at headshot. Your thing, man, is so worse. It's so bad, dude. Wait. Very good game, friend. Shut up. Jävla rövhål, ska jag säga det? Ja, men jag är tyst med dig! Du är ett jävla rövhål. You can do it! Mm.
What the fuck is that for? No. Yesterday, you said no, no, tomorrow. So what's up, hell? I do it. That's just the very cool. Shh. I'm having a rage gas. Do that. But also. But who's. Stilf! Ingen är som används längre. Hur överlever han sex skott? Sticker du för mig i huvudet? V! P! Dö. High five! Nej! Jag skrik inte! Pontus! Pontus! Nu får du mig att skita på dig! Pontus! Skrik inte! Jag kollar på den här durken. Klonk! Men vad fan? Klonk! Ja! Alright. Breathing intensifies. Jag har aldrig kört så här rakt i mitt hela mitt liv. Jag skulle aldrig sagt det där! Chris Pratt. What? Chris Pratt. Inte tigern! Åh, kom! Han tittar på mig! Vad gör han? Det där är våran bil. Nej, jag är terrorist! Nej! Jag är chef, jag är körkorn! Nu får du se det två gånger, Berit! Nej! Jag undrar dig! Nej! Hoppa in i förarsätet, Emil! Jag är ute bil! Fast i mörkret! Hoppa in! I skåten! Nu! Ja, men stå still! Men! Jag får se ryggen! Kom, ska jag hjälpa dig. Ser du ryggen? Men du sjöng! Aj, aj, jag sticks upp i korv! Det där gick inte bra. Okej, skott. Visst. Bitch. Bitch. Ah, my face. Ah, dog. Men du kan ju inte sikta. Har du köpt alla kevlar och allting? Vi har 1000 HP. Nej, jag satt och falla! Okej, vi har fullt HP. Move! Varsågod! Sneaky man, det kom ut igen! Det går tillbaka! De kastar tillbaka den! Jo. Han är runt hörnet! Han siktar på dig! Inom väggen! Men! Det var en gång i stuffing. En riktig jävla stuffing. Kom ner! Du kan göra illa dig! Kolla! Men! Men! Fuck you! Klock! Dumma spel! Du har fått en kill! Vad händer när du är död? Vad gör han? Vad fan? Ja, då gick han! Shut up, bitch! Nej! Fuck you!
Och han gick ner. Wait a pizza shit sack. Det var faktiskt något där. Vad sa man sån sak? Jag sa aldrig vad om det. Skynda! Du har bara 43 sekunder på att springa till spanet. Nej! Vad var det där då? Spånet. Ja. Den är nästan i vårt span, han kommer skjuta dig. Nej! Jag visste inte så att det var du. Ah! Nej! Nej! Inte så där. Eller vad det är? Jag blir som en klantskalle. Hörru du Emil, titta på den där! Aj! Dum huvud i huvudet! Och det kommer killen nu!